Kif solist vill tacka Sverige, kungafamiljen och alla som gjort denna konsert möjlig. Vi tackar för all stöd till Ukraina i dessa svåra tider. Nästa musikstycke ni kommer få höra är en gammal ukrainsk folksång, Plynekacha. Sången blev en requiem till 100 aktivister som dödades under Euromaidan-demonstrationer under 2013-2014. Det brutala kriget i Ukraina har pågått i 33 dagar nu. Ryssland har stått på tufft motstånd från det ukrainska folket, men fortsätter ändå bomba bostadsområden, skolor, sjukhus, koncerthus och kyrkor. Ukraina betalar ett extremt högt pris för möjligheten att vara ett fridfullt land som är en del av Europa. Ukraina är nu som ett hit för hela Europas demokrati. Ett hit från den terroristiska staten. Drygt 140 barn har redan dött i Ukraina. Hur många fler ska dö för fred i Europa? Vi behöver allt stöd för att kunna stå emot det terroristiska kriget mot vårt land och mänskligheten. Vår orkesterns främsta uppdrag är att uppmärksamma det brutala kriget mot ukrainska folket. Vi vill dela med oss av ukrainsk kultur och konst som Putins Ryssland vill tillgängliggöra. Ukrainare och ryssar är inte längre bröder och systrar. För bröder och syster dödar inte varandra. Himlen över Ukraina måste vara fri från ryska missiler. Vi vill ha ett fridfullt liv utan någon rysk militär teknik på våra gator. Vi behöver fred. För att kunna skapa musik och spela på konserter utan att våra teater och koncerthus bombas. Vi vill dedikera nästa stycke, Plynekacha, till alla som dött i kriget mot den ryska invasionen. Slava Ukraina!